Sådär, jag ska ange definitionsmängden för A. Och den här A det är ju arean på den här triangeln. Och Den beror ju på arean på de här tre små. Och En triangel har jag ju om basen och höjden är skild från noll. Och jag multiplicerar dem med varandra och delar med två om jag har en triangel. då. Så den här, det här X-värdet här, det kan inte vara noll. Men det måste vara ett tal som är större än noll och det kan maximalt vara då 12. Men det får inte heller vara exakt 12 för då är ju den här triangeln ingen triangel. Då blir ju höjden på den triangeln noll eller bredden på triangeln. Så det här x-värdet. så Vi har här då att det här x-värdet är större än noll men mindre än 12. Så Sådär utifrån den. Men då ser vi på den här sidan så har vi samma sak där. Den här längden kan ju inte vara noll för då blir inte det här någon triangel. Så vi har att x är större än 0. Och här då så får du inte två gånger någonting bli större eller lika med 16. För då blir den här längden negativ och det kan den ju inte vara. Så det som händer här då det är att x måste vara mindre än 8. För den åttan så kommer den att hamna precis där. Alltså det där kommer att hamna precis där. Och då har jag ingen triangel här. Så den måste vara mindre än 8 Men större än 0 Så x-värdena kan ha de här två olika då. Från 0 till 12 eller från 0 till 8 Och där är det så att det minsta området bestämmer. Så det här är ju mindre än det där. Alltså kan inte den där punkten befinna sig där. Utan den kan vara bara en bit upp. Så att den här längden är 8 och den där längden då är 4. Så definitionsmängden blir då den här. Så den där får jag sudda bort. Den är inte den rätta definitionsmängden. Utan x är alltså större än 0 men mindre än 8.